I detta steg ska du vända på hörnbitarna så att det gula klistermärket på bitarna pekar uppåt. När du gjort det är kuben löst. Börja med att hålla kuben så att biten du ska vända på ligger till höger. Utför sedan algoritmen som du lärde dig i första videon. Right, mot sols. Down, mot sols. Right. Down. Du gör detta tills det gula klistermärket pekar uppåt. Se till att du slutför hela algoritmen. Sedan vrider du på det översta lagret så att en ny bit du vill vända på ligger till höger. Utför algoritmen tills det gula klistermärket pekar uppåt. Glöm inte att slutföra hela algoritmen. Det är ett vanligt misstag för nybörjare. Gör samma procedur för alla bitar du vill vända på. Flytta biten till höger och utför algoritmen tills det gula klistermärket pekar uppåt. Grattis! Du har nu löst din Rubiks kub. Checka in kubos.se för allt som rör speedcubing.